Pernilla Valsinger. 175 Rebecca Selvert. 176 Josefin Malmgren. 177 Moa Gustafsson. 178 Amanda Larsson. 179 Anna Larsson. Och nummer 180 Caroline Rydén. Tack så mycket. Ska vi splitta linen. Vi tar ifrån nummer 177, 178, 179, 180. Gå ut på eran vänstra sida. Då tar vi kvartsvarv till höger. Kvartsvarv till höger, ryggen mot domarna. Då har vi kvartsvarv till höger. Så tar vi kvartsvarv till höger. Fronten mot domarna. Tack så mycket. Kan ni gå ut på en högra sida? Följ med seniran. Då tar vi fram 177, 178, 179, 180. Moa, du tar täten. Då har vi kvartsvarv till höger. Då har vi kvartsvarv till höger, en rygg mot domarna. Då har ni kvartsvarv till höger. Och så har ni kvartsvarv till höger. Fronten mot domarna. Tack så mycket. Kan ni följa med Semira ut på er vänstra sida? Då vill jag ha ut först nummer 173, 176, 177, 178 och 180. tar ni kvartsvarv till höger. Tar ni kvartsvarv till höger, ryggen mot domarna. Så tar ni kvartsvarv till höger. Och så kvartsvarv till höger, fronten mot domarna. Tack så mycket. Kan ni gå ut på den vänstra sida? Följ med serverans direktiv. Då tar vi fram nummer 172, 174, 175 och 179. Och det är kvartsvarv till höger. Och det är kvartsvarv till höger. Ryggen mot domarna. Hon är kvartsvarv till höger. Så tar ni kvartsvarv till höger. Fronten mot domarna. Tack så mycket. Vi försöker göra en hel line av det här. Följer ni Semiras direktiv. Följ Semiras direktiv. Håller ni i linen, domarna är inte färdiga. Tack så mycket, Chris. Mina damer och herrar, Body Fitness seniorer, minus 168 cm, SM 2022. Stor applåd! Tack så mycket, ni kan lämna scenen. Vi kommer träffa de 6 bästa igen i final. Could be my only one, 'cause you are the one. tar vi kvartsvarv till höger. Tar ni kvartsvarv till höger, ryggen mot domarna. Tar ni kvartsvarv till höger. Så tar ni kvartsvarv till höger, fronten mot domarna. Lisa, Pernilla, Josefin, Moa, Amanda, Caroline, tack så mycket, vi är nöjda. Chris. Mina damer och herrar, en stor applåd för finalisterna på The Fitness Senior, minus 168 cm, SM 2022. Grymt jobbat! Det går jättebra att klappa om man vill det. Mina damer och herrar, på sjätte plats med 30 poäng, 174 Pernilla Valsinger. På femte plats, 22 poäng, 180 Caroline Rydén. På fjärde plats, mina damer och herrar, också 22 poäng, nummer 178, Amanda Larsson. Tredje priset med 16 poäng går till 173, Lisa Hamnefors Nordgren. På andra plats med 11 poäng, 176 Josefin Malmgren. Vi har en vinnare, mina damer och herrar. Hon har dragit ihop 5 poäng idag. Stora applåd för nummer 177, Moa Gustafsson! Vi har kvar att ta en kreant för lite bilder. Snyggt! Då sparar vi ettan en liten stund. Ja, vad säger ni? Vad grym, Alex! Moa Gustafsson, vad känner du? Vad tycker du? Vad känner du? Ja, nej, jag är helt fast. Faktiskt helt otroligt. Riktigt bra jobbat. Vad tror du hemligheten bakom vinsten var? Nej, men alltså kötta på och kämpa på. Jag körde i West Coast för 3 veckor sedan och jag vet inte ens vad man var i nu, men det är underbart. Man får svamla när man har vunnit. Vill du tacka någon? Familjen, vänner, folk på gymmet, ja. Alltså jag har fått så mycket stöttning där alla de här månaderna, så det är så tacksamt. Se till att vila nu, vi kommer ses igen när du tävlar om overallen. Stora applåd för Moa Gustafsson!